Sjölin skjuter i ribban. Jag sa ju att det händer inte så mycket i den här matchen, men det hörde nog Sjölin som drömde till med ett ribbskott. Ska vi följa den här matchen runt slut. 3 minuter kvar, 0-0 fortfarande mellan Gamla Uppsala och Rosa lagen. Harju rullar ut till Andreas Johansson. Andreas Johansson dribblar fram, skjuter. Lätt byte för Pesell som kastar ut. Thomas Johansson tar ner. Spelar Kalle Eriksson. Andreas Johansson. Andreas Johansson avancerar. Kalle Eriksson. Viktor Tillgren. Tillgren spelar till Thomas Johansson. Och Tillgren är där har vi Rosa laget 1-0. Viktor Tillgren.